The show is yours. Tack. Hej allihopa, Henrik Järner heter jag. Då VD för Northern Capsec Ventures, eller Capsec som vi bara säger i Göteborg. Det har ingenting med Capsec att göra utan det är lite engelskt så. Vi är ett investmentbolag som letar snabbväxande svenska techbolag. Och lite summerat vad vi gör. Vi letar små techbolag som har kommit till en bevisad affärsmodell som står inför fasen att växa snabbt. Och vi vill se att det är skalbara affärsmodeller så det innebär ofta att det är mjukvara som de arbetar med. Vi går alltid initialt när bolagen är onoterade. Det som driver tillväxten av bolagen är ju digitalisering av samhället som vi alla upplever. Det är inte annat föregående talare nämnde det väldigt tydligt. Och vi letar då bolag som vi kallar scale-up-fas. De ska ha någon sorts bevisad affärsmodell. Att de har begynnande intäkter, det ska inte vara för mycket startup. Det ska ha liksom omsättning sig 3-5 miljoner och har potential att växa väldigt snabbt och ska ta in tillväxtkapital. Då vill vi komma in. Och vi tittar alltid på bolag utifrån en hållbarhetsprofil. Vi vill att de ska rimma med något av FNs globala hållbarhetsmål. Vi är noterade, så vi har ingen begränsad innehavstid för våra bolag. Så vi kan i princip äga bolag lång tid som helst. Det kommer vi inte göra därför att den här typen av bolag kommer bli föremål för uppköp av större techbolag. På sikt, skulle något bolag notera sig så finns det inget hinder för vårt fortsatta ägande. Vi är minoritetsägare initialt. Kan kliva upp i ägande över tid såklart och det vill vi. Men vi vill inte ta majoritet. Men vi är däremot alltid väldigt engagerade i bolagen. Vi är med i styrelsen. Vi peppar och coachar grundarna och ledningen. Och vi är noterade på NGM sedan våren 2020, eller sommaren 2020. Vi som driver det här teamet är jag då, VD sedan 2019. Jag har jobbat inom finansen mitten på 90-talet. Jobbat med investeringar i tillväxtbolag sedan 2005 där jag började på Sjätte AP-fonden och jobbade med en ventureportfölj. Investerade i ett 20-tal bolag över 10 års tid så vi gjorde den resan där. Och Göran Karlsson är vår man i Piteå. Så vi är baserade i Göteborg, huvudkontor kan man säga där jag sitter. Och så har vi vår andra man i Piteå då, som driver vår norra verksamhet. Som jag ska berätta mer om sen. Sen har vi Peter Wendel som är erfaren techinvesterare sedan 30 år tillbaka och jobbar som senior advisor och hjälper till i bolaget. Det är i princip vi tre som är Northern Capsec Ventures. Lite nuläge, kort. Vi har haft en ganska jobbiga år de senaste 2 åren, men i år ser det betydligt bättre ut. Vi har haft en väldigt stark utveckling i 5 av våra onoterade bolag som har utvecklats så pass väl för att kunna uppvärdera dem med 11 miljoner, vilket är med tanke på vår storlek ganska stor värdetillväxt. Vi kommer nu inom kort göra en företrädesemission så vi kommer ta in knappt 12 miljoner kronor, varav 40% hittills är säkerställt. Vi har en kurs på 14,90 öre i den emissionen och det motsvarar ungefär 83% substansrabatt mot substansvärdet per Q3 då, som vi publicerade i 12 november. Och det är historiskt höga substansrabatter som ni ser, vilket är ganska typiskt för många små investmentbolag som har drabbats av höga rabatter de senaste åren. Vi kommer att använda kapitalet främst till att göra följdinvesteringar i de här bolagen som performar bäst, för vi vill öka både ägande och engagemang. Vi kommer till viss del göra någon ny investering enstaka och vi kommer också använda kapitalet för drift i verksamheterna. Vi är små, så målsättningar på kort sikt, förutom att lösa emissionen, så letar vi aktivt efter att göra någon typ av strukturaffär för att snabbare växa i storlek. Och det kan vara att vi förvärvar portfölj, alltså andra bolag, med hjälp av att betala med egna aktier. Eller att vi går tillsammans med något investmentbolag för också att bygga mer storlek i det vi gör. Alternativt köpa något kassaflödespositivt bolag då som vi kan integrera i vår grundverksamhet. Och vi kommer såklart jobba fortsatt aktivt med värdetillväxt i de bolagen vi har. Och vi har en pipeline på ett 10-tal intressanta bolag så vi kommer att göra 1 eller 2 nyinvesteringar då inom kort. På lång sikt blir det betydligt större. Vi vill nå minst 0,5 miljard i förvaltat kapital. Vi har ett substansvärde idag på runt 43 miljoner. Så att det är en kraftig tillväxt vi siktar på. När vi väl har kommit
ett antal år framåt och blivit större så kommer vi ha en naturlig omsättning i vår portfölj. Vi kommer ha bolag som alltid avyttras och vi kommer göra nyinvesteringar. Så det blir ett naturligt kassaflöde från den typen av verksamhet. Så väldigt kort där, jag kommer tillbaka till det senare i presentationen. Men vad ska man investera i Capsec? Det är en väldigt hög substansrabatt. Jag tycker vi har jätteintressanta bolag i portföljen. Vi är engagerade och erfarna ägare. Vi hjälper verkligen de här bolagen att utvecklas. Vi letar bolag kring våra nätverk som är främst södra Sverige utanför Stockholmstrakten och är då i norra Sverige. Där det är väldigt begränsad konkurrens på den här typen av investerare som vi är. Så vi får väldigt bra access till intressanta bolag och komma in på attraktiva värderingar. Vi har en likvid aktie, så genom att investera i Capsec så får man ju exponering mot onoterade techbolag som man inte normalt sett kan investera i. Och vi har jobbat med det här, vi som driver det här har jobbat med det här i många år. Och jag vågar påstå att vi är ganska erfarna med det vi gör och duktiga. Så lite bakgrund, var kommer vi ifrån? Ni har säkert hört talas om kapitaldiket som är det här Valley of Death man säger också, där många tidiga bolag inte kommer vidare. Och jag tycker det är ganska, om man tittar på ett nystartat bolag, gärna techbolag, men det kan vara egentligen vilken fas som helst. Så initialt när man ska starta bolaget finns ganska mycket lätt att komma åt kapital. Det finns statliga program, det finns liksom bidrag. Det finns ganska mycket affärsänglar som kan stoppa in de första pengarna i bolagen. Sen när man kommit en bit och börjar kommersialisera sig, man kanske bör lansera sin tjänst, vad det nu kan vara, men i vårt fall är det oftast mjukvarulösningar. Då börjar man få intäkter och då behöver man lite mer kapital, någonstans storleksordningen 5-20 miljoner för att växa ytterligare. Och där finns det väldigt få investerare. Jag vågar påstå att här i Stockholm finns det en hel del, men runt om i landet där vi håller till, som runt Göteborgstrakten, Malmö och även uppe i Piteå och Skellefteå där finns det väldigt få investerare. Och det gör att det är väldigt stor risk att många bolag helt enkelt de lägger ner. De kommer inte vidare. Och det finns en hel del ventureinvesterare som är venturefonder och så vidare. Men de har blivit, på grund av sin framgång egentligen ska jag säga, har de blivit så pass stora så de investerar inte i de här så kallade mindre bolagen där vi är. Och mindre bolag menar jag om bolag som omsätter kanske 3-5 miljoner. De letar bolag som kanske omsätter 50 miljoner, har nått break-even på en svensk marknad och ska göra en stor internationell utrullning. Då kanske de investerar i sin tur i storleksordningen 50-100 miljoner. Och det är en helt annan dimension. Vi är i den här fasen när bolagen har kommit en bit. Man har tydliga bevis på att det funkar och ska växa snabbt. Där investerar vi. Och gärna tillsammans med andra så man kan dela på risken. Och vår värdegrund är att jobba väldigt nära bolagen. Vi har själva startat bolag. Vi har gjort det här i många år så vi vet hur svårt det är att driva den här typen av bolag. Vi hjälper till med nätverk, vi hjälper till med olika rådgivare. Vi coachar, sparrar och såklart ställer krav då på bolagen. Men vi är minoritetsägare. För det är jätteviktigt att de här bolagen, entreprenörerna som bildar bolagen, att det är de som driver, det är de vi investerar i. Och det ska också säga att det är ganska viktigt, de pengarna vi investerar i de här bolagen, det är ju tillväxtkapital och det går nästan alltid åt till att anställa folk. Så sätt skapar vi väldigt mycket arbetstillfällen runt om i landet. Så vi som jag kanske nämnde så investerar vi främst i bolag. Vi hittar bolag genom våra nätverk. Och det kan vara andra aktörer, det kan vara inkubatorer, det kan vara andra affärsänglar, det kan vara andra investerare i den typen av fasen vi är i. Men vi vill hitta bolag som vi kan kvalitetssäkra inte bara genom att själva göra en utvärdering utan vi kan använda andra referenser för att verkligen säkerställa att det här är intressanta bolag. Och det var lite därför vi etablerade oss i Piteå här om året. Därför att Göran Karlsson då, som är vår investment manager där uppe, har jobbat som affärsängel i ett 20-tal år. Och han ville själv starta den här typen av verksamhet som Capsec gör. Så då sa vi att investera i Capsec då så gör vi det här ihop. Så kan vi utnyttja den plattformen vi har. Så där har han jättebra ingång på de intressanta bolag som finns där uppe. Och vi har i år investerat i 2 nya bolag där uppe.
Och vi bygger i portfölj, så därmed så minskar vi ju risken i investeringarna så att vi inte lägger all energi på ett bolag. Vår utvärderingsprocess som jag nämnde bygger mycket på att vi letar bolag genom nätverk och därmed kan hitta kvalitetssäkring på ett annat sätt. Och vi letar ju bevis på att affärsmodellen funkar. De här 3 metoderna gör att vi försöker minska risken i de investeringar vi gör. Och några hållbarhetsaspekter som vi tycker är väldigt viktiga, det är exempelvis energieffektivisering. Det kan vara digitalisera produktion, effektivisera produktion överhuvudtaget och förbättra konsumtionssamhället helt enkelt. Och det är väldigt viktigt att vi har kontakt med lokala affärsänglar och investerare kring det vi gör. För att de både hittar bolag åt oss, de kan hjälpa oss att jobba i bolagen. De kan också såklart investera i Capsec och hjälpa till att driva det här framåt. Jag nämnde att vi letar techbolag och det är ganska mycket mjukvarufokus då, som jag nämnde, för att vi letar ju skalbara affärsmodeller och det är oftast mjukvara som blir mest skalbart. Det är absolut inget stenhårt krav, men i grund och botten ska det bygga på det. Och det kan vara olika tekniker bakom, men oftast är det ju prenumerationsmodeller på mjukvara, det vill säga software as a service. Sen om det är AI det bygger på, machine learning eller att man är inriktad på Internet of Things, det är egentligen entreprenörerna som vi utvärderar och affärsmodell och vilken marknad de ska in på. Så vi vill ha en spridning där. Men vi har också bolag i portföljen som exempelvis håller på som en spelstudio som gör mobilspel. Så här är lite summerat vår investeringsprocess. Jag ska inte gå igenom alla stegen här, men väldigt grundläggande kriterier att bolagen ska vara onoterade, de ska ha bevisat affärsmodellen på något sätt. Och de ska rikta sig mot en stor global marknad som har förmåga att bli riktigt stora. Vi letar bolag kring vårt nätverk där vi håller till. Vi jobbar aktivt med olika samarbetspartners och medinvesterare. Vi har en fördel att ha en likvid aktie, för vi kan faktiskt köpa ut aktier i målbolagen genom att betala med egna aktier. Så vi kan så sätt öka vårt engagemang den vägen. När vi tittar på bolag så vi tittar såklart på initial screening, vad tror vi om marknaden och hur långt har de kommit. Vi gör såklart en rent klassisk due diligence i form av teknik och ekonomi. Men det är grund och botten när vi investerar i, det är ju teamet. För att man kan absolut på sikt byta ett team som driver ett bolag, men det är väldigt stökigt och krångligt och det tar tid och energi. Så vi vill ju känna att det teamet vi investerar i ska kunna driva det här bolaget ett bra antal år framåt. Och när vi väl investerat så är vi aktiva. Vi kanske får ganska liten ägande initialt, men vårt mål är att hela tiden öka vårt ägande i takt med att de växer. Så vi kanske börjar med en ägandedel på runt 3-5%, men för att sen ha som mål att kliva upp mot 30%. Och vi hjälper till väldigt aktivt i bolagen. Vi ringer, coachar, delar nätverk. Och såklart är vi viktiga som investerare i takt med att de ska ta in kapital. Igen då. Och vi tittar på de här hållbarhetsaspekterna som vi tycker är jätteviktiga. Både när vi väljer bolag, men också när vi väl jobbar med bolagen. Men jag skulle säga att den största skillnaden vi gör när vi ska, vad gäller hållbarhet, så är det vilka bolag vi väljer ut. För att om vi kan styra vilka bolag som får kapital, så styr vi också vilka som kan växa. Och har de då en hållbar affärsmodell som vi tycker, så hjälper vi till att nå ett hållbart samhälle. Här är lite vår resa. Capsec bildades egentligen 2018 av ett investerarnätverk som heter Entreprenörskapital, som hade ett gäng tidigare investeringar i bolag. Där då Capsec gjorde några investerare i 3 av de bolagen. Sen 2020 så kom egentligen organisationen på plats och vi valde då att notera Capsec mitt i pandemin faktiskt. Men det gick ju bra. Det var ju bra noteringstider som ni vet, 2020, trots pandemin. 2021 så tog vi med kapital. Vi utvecklade fler samarbeten och gjorde ett antal nyinvesteringar. Så då hade vi investerat i 9 bolag och totalt knappt 30 miljoner. 2022 förvärvade vi en portfölj från en annan aktör genom att betala med egna aktier. Så då tillkom ett antal bolag. Och då hade vi totalt sett investerat 50 miljoner. Och nu har vi investerat 2023 så gjorde vi då etableringen i norr med det nätverket där uppe och Göran Karlsson. Och
Så nu har vi investerat totalt knappt 60 miljoner. Vi har 12 bolag i portföljen därför att vi har avyttrat 5 bolag under resans gång. Och det har inte varit några exit som har gett bra avkastning, utan det har varit bolag som vi har känt att det inte riktigt passat in i vår modell och vi har inte varit rätt ägare, så vi har sålt av dem. Och vi har idag delat in portföljen kan man säga i tre segment. Vi har fas 2-bolag som är onoterade bolag som har kommit längre i sin utveckling, som har tydlig omsättningstillväxt, de har en tydlig storlek på omsättningen och de är lönsamma eller på väg att bli lönsamma. Så det är 5 bolag där. Och sen har vi det vi kallar fas 1-bolag som också är onoterade bolag. Det är 4 stycken och det är bolag som har stor potential men som är lite tidigare i sin utveckling och inte har kommit lika långt. Och sen har vi då noterade bolag som är 3 stycken som vi har haft sedan 2 av dem har vi haft sedan ganska lång tid tillbaka. Och vi har haft ganska jobbigt med deras kursutveckling och deras utveckling överhuvudtaget. Som ni ser på siffrorna här. De står för ungefär en tredjedel av vårt investerade kapital. Men i dagsläget så är per Q3 så är marknadsvärdet knappt 2 miljoner. Så det är väldigt stor kursnedgång på dem. När tittar vi på de här 5 onoterade bolagen då, som vi kallar som fas 2-bolagen. Så har vi 2 av dem är nya då uppifrån Piteå från i år. Det ena är Atec Space Technologies som håller på med inom rymdteknologi. Jag ska gå in lite mer detalj på vad de gör. Och vi har också Sigma som jobbar med digitalisering inom gruvor som jag också ska berätta mer om. Och sen har vi Arkimeda Robotics, Norda Intelligent Systems och PubQ som är investeringar från 20 och 2021. Och de här bolagen ihop har vi investerat cirka 14 miljoner och där har vi sett en tydlig värdeutveckling i år. De växer med dryga 60% omsättningstillväxt. 3 av de här 5 bolagen är idag lönsamma och har en snittomsättning på knappt 12 miljoner. Och jag kan nämna lite kort om de andra också. Arkimeda Robotics, de har en algoritm, machine learning-funktion för att effektivisera bokföring så att de kan man säga att de möjliggör helautomatiserad bokföring. De omsätter ungefär 5 miljoner och är lönsamma. Det är ju ett litet bolag men de har en fantastisk skalbar affärsmodell. Norda ska jag prata lite mer om. PubQ, digitaliserade restauranger, ska jag också berätta lite mer om. Och det Sigma gör är att man har en algoritm för att mäta seismologiska störningar i gruvor eller i jorden. Så man kan säga att i princip så är det 2000 små mindre jordskalv i en gruva varje dygn. Men många är ju pyttesmå. Men det de gör är att de kopplar upp sig på de mätarna som finns i gruvorna och kan då visa på de som jobbar i gruvan vad man ska gräva och händer något större vad man inte ska gräva och vart man ska springa helt enkelt. Så de har haft LKAB som kund sedan flera år tillbaka. Och som ni ser, de här, både Rock Sigma och Atec Space är vi ganska nya investerare i, så där äger vi ganska liten andel idag då. Och här är lite mer om de här 3 bolagen som jag skulle vilja highlighta. Vi har Atec Space. De driver en markstation för satellitkommunikation i Piteå. Så det här är den enda privata markstationen i Sverige. Vi har ju staten som driver det här kring S-Range uppe i Kiruna, men det här är en privat aktör. De har helt enkelt tillhandahåller tjänster för aktörer som har satellitkommunikation. Så det kan vara Viasat, det är en kund. Vi har OneWeb som jobbar med internetsatelliter, alltså satellitinternet. De har även Boeing som kund. Så det de hjälper till är att de tillhandahåller platsen när man sätter upp antennerna. Man arbetar med hosting mot ett datacenter som är närliggande och kringtjänster kring det. De är 3 år gamla. De hade ett bokslut per sista juni i år där de då nådde en omsättning på 30 miljoner och tjänar 14. Så det är ett fantastiskt tillväxtcase där. Ett av de mest spännande bolagen jag har sett på länge faktiskt. Vi har Norda Intelligent System som är lite kopplat till det Håkan berättar om. Fast här lite mer med termiska processer. Så att grundaren här, han doktorerade faktiskt inom AI 2005. Så han var väldigt tidigt ute med AI-kunskap. Och de riktar sig då mot termiska system. Det kan vara fjärrvärme, fjärrkyla, geotermi, men även kopplingar till värmepumpar som är också en termisk process. Så de skapar olika lösningar för energieffektivisering
Så i princip kan man säga genom ett fjärrvärmesystem så uppnår de en besparingseffekt på runt 10-15% när de styr hela systemet med sin lösning. De har strategiska partners. De har just vunnit en större upphandling mot Göteborg Energi som håller på att digitalisera sin fjärrvärmenät. Och de kommer nå en omsättning, det här är min egen prognos, men jag tror de kommer nå en omsättning på runt 16 miljoner år och några miljoner back. Men det är väldigt fin utveckling ändå där. Sen har vi PubQ som är en tjänst för att digitalisera restauranger. Ni har säkert sett, det är väldigt många restauranger som digitaliseras idag. De här riktar in sig lite mer på lunchrestauranger så att man har lite en annan nisch än många andra. Och de har då en lösning för att ersätta befintliga kassasystem där då kunden kan boka, beställa och betala via appen. Och de har ett avtal med en av världens största restaurangkedjor faktiskt idag. Och har rullat ut någonstans runt 400 restauranger. Det är 700 kontrakterade. Och de växer lite i skala med lönsamma som jag tror att de når en omsättning i år på runt 9 miljoner och tjänar 2. Så det här är typiska bolag som går jättefint. Som kommer vilja ta in mer kapital för att växa ännu snabbare. Arctic Space exempelvis är jättelönsamma. Men ska de bygga ut exempelvis med egna antenner så behövs det ganska mycket kapital. Och då vill vi vara med och investera. Och de andra bolagen tror vi har jättepotential. Och alla har ju tagit fram konkreta expansionsplaner. Och där vill vi vara med och realisera de planerna helt enkelt. Här har vi finansiell sammanfattning de senaste åren. Vi har hittills i år, första 9 månaderna, har vi nått ett resultat på drygt break-even, 1 miljon plus. Vi har en EBIT. Vi har ju våra omvärderingar ligger i finansnettot, så därav blir ju våra EBIT ganska negativ, men så kommer ju finansnettot med våra omvärderingar. Och vi har, som ni ser de senaste åren, haft ganska jobbig värdeutveckling på våra noterade innehav. Så att mycket av det värdet har ju faktiskt, som jag nämnde då, det är ett värde idag på ungefär 2 miljoner i böckerna. Men i år har vi en fantastisk utveckling på våra onoterade innehav. Totalt sett en uppvärdering på drygt 10 miljoner. Vi har ett substansvärde per aktie idag, eller per Q3, på 91 öre. Och när vi då gör emissioner på 14,90 så blir den då 83%, men tittar vi per Q3 så var det då 74% substansrabatt. Och som ni ser så har rabatterna, om vi tittar för 3 år sedan så kanske substansrabatterna låg på runt 30%. Och det är egentligen generellt för mindre investmentbolag. Och som de senaste åren har det verkligen gått ner. Och jag kan nämna också att vi har i EB-siffran där så har vi även avskrivning på goodwill som vi har skrivit av till fullo nu. Så det kommer ge en resultateffekt på 3,6 miljoner för kommande år. Men det är ju inga kassaflöde, men ändå en resultateffekt. Förutom att vi jobbar aktivt med bolag så skapar vi ett community kring dem som jobbar med oss och kring oss och investerar i Capsec. Så vi har olika aktiviteter kring det. Vi brukar ganska aktiva med att kommunicera kring vad som händer med våra bolag. Vi ordnar nätverksträffar. Vi möjliggör för större investerare att faktiskt kunna saminvestera i bolagen tillsammans med Capsec. Så om det är så att då kan vi öppna upp för att de kan bli delägare direkt i bolag. Engagerar, försöker få duktiga folk i vårt nätverk att hjälpa till i bolagen. Hjälpa till med exempelvis jobba i styrelse eller andra uppdrag. Då. Och vi gör också utbildningar. Det kan vara affärshängutbildningar, det kan vara entreprenörsutbildningar. Och jag kan flagga för också att vi har en kapitalmarknadsdag om ni råkar vara i Göteborg nästa vecka. Så har vi en den 27 på eftermiddagen där. Är ni välkomna. Tema AI, kanske lite uttjatat, men här visar vi lite mer på AI i verkligheten, hur våra bolag jobbar med AI. Så vi har 2 bolag som kommer att presentera vad är det egentligen de gör. Så man får lite mer kött på benen vad det egentligen AI betyder i de här bolagen. Vad vill vi göra? På kort sikt, så, som jag nämnde tidigare, kanske vi jobbar väldigt aktivt med att skapa värde i de bolagen vi har. Vi vill göra följdinvesteringar i de absolut bästa bolagen och växa ägande där. Vi tittar på nya bolag. Vi har en konstant pipeline på 10 intressanta bolag. Främst i norr, för det är där vi ser att det finns otroligt mycket bolag att välja och vraka bland. Så vi har väl som mål att göra 1 till 2 nyinvesteringar.
Vi vill då göra någon sorts strukturaffär för att snabbare nå ett förvaltat kapital som vi överstiger åtminstone 100 miljoner till att börja med. För att sen på sikt då kliva upp mot 500 miljoner uppåt. När vi kommer dit så kommer vi ha naturlig snurr på portföljen. Vi kommer kanske ha 25-30 bolag. Det är egentligen inte antalet bolag som är intressant. Det intressanta är att man har bolag som är några är färdiga för exit och några är liksom i början på tillväxtresan. Så har man liksom naturlig balans i portföljen. Vi har som mål att i snitt fördubbla kapitalet på 4 år på de bolag vi investerar i. Det här är ju ett snitt. Jag skulle säga att normalt sett för att nå en exit av den här typen av bolag så tar det 5-10 år. Går det riktigt bra så gör man exit på 5 år. Tar det längre tid så är det 10 år. Men det tar tid. Och vi ser när vi har nått den här storleken på 0,5 miljard. Vi är etablerade runt om i Sverige. Vi har naturlig access till de allra duktigaste entreprenörerna. Då kommer de söka sig till oss för att ta in kapital. Så då får vi en väldig hävstång egentligen på det vi har. Vi har en närvaro och vi har en plattform. Och hur visar vi då värde? Som vi redan gjort hittills i år, i takt med att bolagen växer så kommer vi kunna uppvärdera dem, visa värde i böckerna. Men det stora värdet på de bolagen vi jobbar med kommer ju när de blir uppköpta. Det är då potentiellt, om man ska se hårdra lite, så är det ju oftast globala, internationella, amerikanska eller europeiska techbolag som letar teknologier. Så istället för att de ska utveckla det själva så köper man ett bolag som har utvecklat det. Och då kan man också betala för de synergier, effekterna som den här aktören uppnår. Och då får man allra bäst betalt. Och då kommer ju antagligen hela bolaget säljas och då kommer också vi då sälja våra aktier. Men det kan också bli att det kan vara en finansiell aktör som vill bli storägare i de här bolagen och kanske vill köpa ut oss och andra. Det är också en möjlig exit för oss. Och sen såklart så kan ju bolag noteras. Det kommer hända och det har vi inga problem med. Det enda vi är lite rädda för är att bolag noterar sig lite för tidigt. Det ska vara ett ganska stabilt kassaflöde innan man går på en notering tycker jag. Så vi gör då alltså emissionen som då påbörjas den teckningsperiod 28 november. Vi tar in upp till 12 miljoner. Kursen är satt som 30% rabatt för till och med marknadskursen till och med 8 november. Där. Vi kommer att publicera memorandumet nästa vecka den 27. Och vi har då säkerställt 40% av emissionen hittills. Och det är främst genom större ägare, befintliga ägare och styrelseledning som står bakom de här 40%. Och vi kommer att använda kapitalet främst då till att göra följdinvesteringar i de här fas 2-bolagen när de ska göra nya finansieringsrunder. Och man kanske undrar... Vi behöver gå till frågor rimligt snabbt. Jajamän, jag är klar på 1,5 minut. Hur skiljer vi oss mot en vanlig venturefond? Jag tycker det är ganska intressant att visa på de skillnaderna. För att en klassisk venturefond har ju management fee, så du betalar avgift på förvaltat kapital. Vi har ju de driftskostnader vi har. Och vi är små idag, men vi skulle lätt kunna förvalta 200 miljoner med samma driftskostnad. Så där får vi en skalbarhet i det vi gör. Vi är ju en aktie som man kan köpa i få aktier man vill. Ska man gå in i en venturefond krävs det oftast ganska stora pengar för att vara med. Ibland kanske 1 miljon kronor. En klassisk venturefond, eller fond överhuvudtaget, alltså onoterade fonder, har ju en vinstsplit där managementteamet tar ganska stor del av vinsten. Vi kanske har lite incitamentsprogram i form av aktieoptioner, men det är ganska liten andel av vinsten som går till oss. Vi är en evergreen. Vi har ingen brådska att sälja. En klassisk venturefond har en livslängd på 7-8 år. Och då måste de ha sålt av alla bolagen inom 7-8 år. Och vi är en evergreen, så vi kan ju teoretiskt sett ligga kvar i ägande. Så vi behöver inte göra någon stressförsäljning. Aktien noteras i en likvid tillgång. Skillnad mot en onoterad fond där man inte har någon likviditet i andelarna. Och genom att vi är noterade så har vi ju krav på rapportering. Vi har en hög transparens kring det vi gör. Och den sista bilden, det var den jag började med nästan. Varför investera i Capsec? Tack Henrik, tack. Ja, dina siffror visar ju det vi redan vet, att det är en tuff marknad nu, mycket misstro. Och för er del så syns ju det i skillnaden mellan aktiekurs och substansvärdet.
Då börjar jag med, kan du kort beskriva hur ni kommer fram till substansvärdet som du angav till cirka 90 öre aktien? Ja, absolut. Det är en jätterelevant fråga. Vi följer en värderingsmetod som kallas International Private Equity Valuations. Som egentligen innebär att du tittar inte bara på senaste emissionsrunda i ett bolag när du ska värdera ett onoterat bolag. För att en emissionsrunda kan ju sättas av samtliga ägare. Då kan du egentligen sätta vilken värdering som helst. Utan man ställer alltid emissionsrundans värdering i relation till någon sorts benchmark. Du tittar på andra bolag, exempelvis M&A-transaktioner som har skett. Hur värderas de i relation till omsättning, andra nyckeltal? Eller hur värderas liknande noterade bolag? För att få den referensen. Så du kan inte bara titta på emissionskursen. Så det är den vi använder. För om vi tar nästa fråga då. Ni har 12 bolag i Northern Capsec. Behöver alla de mer kapital kommande 2 år eller är det några som går åt andra hållet? Nej, men det är ganska viktigt. När vi går in i bolag så försöker vi hitta att det är en finansiell struktur kring bolagen. Så att det inte bara är vi som står för kapitalet. Så det innebär egentligen att man har draghjälp av andra. Och då kan vi, även om säg, alla bolag teoretiskt sett skulle ha kapitalbehov inom 12 månader, så har vi möjlighet att välja vilka vi ska prioritera av de här. Och det är de här 5 bolagen egentligen som vi kommer att prioritera i första hand. Sen kanske man hjälper till att vara med i andra rundor om det krävs på andra bolag, men det blir relativt ganska små belopp. Så det är de här 5 som vi vill sätta våra större belopp på. Redovisar ni, alltså ni har inte 100% av alla de här 12 bolagen? Nej, vi redovisar ägarandel. Vi äger i snitt runt 10% i de bolag vi har. För det är ju entreprenörer som ska vara huvudägare. Liksom det är hela grejen med en aktiv minoritetsägare. Så i Arctic Space, som kanske är det mest spännande bolaget, där vi än så länge bara 2%, så det är pyttelite. Men även om man som ventureinvesterare äger lite så har man ganska mycket att säga till om. Förvånansvärt mycket i relation till ägarandelen. Fråga från en deltagare. Jo, jag funderar över de här noterade innehaven som jag har gått ytterst dåligt. Kom de in efter en sån här utvärderingsprocess eller var det något som halkade med när ni skapade bolaget så att de egentligen är ett misstag att de finns där? De var med 2020 när vi noterade Capsec, så de var med från början. Men jag tänker absolut inte skylla ifrån mig för att jag vågar påstå att potentialen de hade var väldigt bra. Så det såg väldigt bra ut då. Och ett av dem, AppSpot exempelvis, var ju värderat till 300 miljoner ett tag när det såg väldigt bra ut. Och idag är det nästan ingenting. Så det är ju helt enkelt förväntansbolag som inte har nått målen, skulle jag säga. Ytterligare en deltagarfråga. Då kan vi ta de årliga kostnaderna. Hur mycket har ni i årliga kostnader alltså för löner och lokaler och så vidare? Ja, precis. Nej, men vi hade förra året knappt 6 miljoner i driftskostnader. Vi har dragit ner det till nästa år för att vi inser att vi måste hålla nere driften i relation till market cap. Så vi kommer att ligga på kanske någonstans 4,5 miljoner driftskostnad nästa år. Och det är i grund och botten det jag och Göran. Det är lite kostnader för att vara noterad och övrig liksom, styrelsearvoden och lite sånt. Men jag ska nämna också att styrelsen har faktiskt kvittat hela sitt arvode även fram till stämman då, så i emissionen. Så att, vi kanske har en kostnadsbas på 4,5 men vi kommer ha en likviditetsbas på kanske runt 3,5. Med den här konstiga relationen mellan aktiekurs och substansvärde, har ni övervägt att istället sälja något av era innehav för att få ut substansen, så att säga? Det blir ju en lite bättre valuta än att använda aktiekursen i detta läge. Ja, alltså vi har faktiskt avyttrat samtliga aktier i ett noterat bolag nu precis i dagarna. Så vi har egentligen 2 noterade bolag nu då. Så där är ju noterade bolag lättare att sälja. Av de onoterade, särskilt om man ser de här fas 2-bolagen, att sälja dem nu skulle vara i min värld kapitalförstöring. För att man kanske får ut det vi har i substansen, men då tappar vi hela uppsidan på de bolagen. Sen finns det kanske lite mindre innan om man kan sälja av, men sälja onoterade aktier, det är lite det som är grejen varför man ska investera i Capsec. Därför att som affärsängel eller investerare så investera i ett onoterat bolag är oerhört svårt. Investera lätt, men att komma ur är det bland det svåra som finns. Det var just det. Ja, exakt. Någon som vill ha en sista fråga till Capsec?
då så. Ja, det är ju, är man investerad i er så bör man ju absolut gå med i emissionen, annars ger man ju bort ett väldigt stort substansvärde. Sen konstaterar jag, ja, det är en motig marknad och som aktieägare så ska jag ju då tro på, hoppas på, vilja att ni minskar gapet mellan substansvärdet och aktiekursen. Och ett bra sätt är ju att sälja på eller över substansvärde. Ja, precis. Och vi kommer att göra exits. Och det, alltså, då kallar det riktiga exits, alltså för att få riktigt bra avkastning på en affär. Och vi har haft 2 skarpa dialoger med 2 bolag som har varit exit-dialog. Det har inte gått i hamn, men det har varit relativt nära och det har varit betydande värden för oss. Men det här går liksom inte att forcera, utan det är kanske 1-åriga processer att sälja ett bolag till någon annan. Så att det kommer att göra exits, det kommer att göra. Men det är jättesvårt att säga om när det kommer. Okej. Tiden lider. Då tackar vi dig, Henrik och Tackar. Northern Capsec Ventures från Göteborg. Jajamän. Och ni investerar bara i bolag som inte är i Stockholm, eller hur? Ja, i princip. Vi har ju faktiskt 2 bolag i Stockholm, men de tillkom genom portföljförvärvet vi gjorde. Så att, vi tittar utanför. Okej. Tack och lycka till.